Är du rädd, Danne? Nej, Danne! Alltså, på riktigt, jag var jätterädd. Oh my god, vad läskigt det här är. Alltså, jag satt... Jag sitter lite högt upp min stol. Jag satt och sprang med mina ben under. Som en liten barn, jag var nej! Secret Neighbor! Åh, så står alla här uppradade, vad fint! Idag så kör vi Secret Neighbor tillsammans med Mustache Dick igen. Vilka härliga grabbar! Igen. Och Mustache Dick står för diskot. Ja, jag ser det. Jag är också med här, känner jag. Istället så, ja, det är så man gör. Men jag vet inte vem som är grannen och så. Så att det är väl bara att fortsätta med livet. Vem vet det? Det är väl bara att fortsätta med livet som vanligt då. Det är det som är själva grejen, tror jag. Jag gillar inte. Vi håller ihop, eller? Nej, det kändes lite självsäkert. Pattarna drar iväg! Nej, jag vill gå med någon. Men det är inte bra. Men pappa, sluta! Jag tror inte att det är pappan egentligen, men... Det är väl bäst att hålla ihop och så splittar alla upp bara. Nej, vi är ju allihopa här! Nej! Tadde drog iväg. Nej, och Patta drog in i det där rummet. Hej! Jag är här. Jag är hej! Jag ska få lite natte på mig. Ja. Aj! Au! Så om jag slår alla så tror jag... Nej! Aj! Nu får du slå mig. Men vad är det som håller på? Om jag slår alla så är det ingen som kommer kunna slå mig. Oh, nu måste jag dra iväg. Jag måste hämta nycklar. Det är det, David. Det är det. Aj! Jag fick tomat i plyte! Jag måste följa efter. Jag vågar inte. Du vill inte vara med längre, det är bara sota grejer. Det är bara cancer nu, okej? Okay? Jag litar inte på någon. Nej. Jag står här på bord och håller i stol, jag är galen. Nej! Jag är redo med lådan! Jag lovar, jag vet vad det är. Jag vet vad det är! Okej! Nej! Jag är seriös här, okej? Jag är seriös! Jag är så... Jag har en låda, jag är inte rädd för användaren! Jag är galen, okej? Jag är rädd för användaren! Jag tror att du pattar. Sota! Nej, just det, pattan, var det pattan? Ja, exakt, var det pattan? Pattan! Det är ingen som vet vart jag är. Okej, jag tror inte att det är grannen som låser upp dörrar direkt. Eller så luras jag bara. Oj, fan vad snällt ändå. Kanske bara luras. Nu är det ändå någon som har stängt här uppe. Varför ska ni efter mig? Gå efter mig. Jag vill inte. Nej, då! Nej! Ja, tack. Nej. Jag flyr, jag drar. Danne är den mest oskyldiga i hela världen. Nej, jag tar mig igen, han äter upp min kropp. Jag hjälper era kroppar. Nej. Oj! Ja, just det, gogar du lite där. Så nu är vi fritt fram här i några sekunder. Ja, ni puffar mig, kanske det puffar mig. Vad snabbt du blev puffad. Ja, fast ni kastade som inåt. Han fick många lådor. Både jag och Kim kastade som tusan på honom. Okej. Jag går tillbaka till... Jag vill hålla... Jag vågar inte. Nu vet vi vem som är grannen nu. Det haglade lådor. Ja, det gjorde du verkligen. Jag märkte det. Det var jätteirriterande. Är vi här nu? Jag blir så disorienterad. Jag försöker gå tillbaka, jag suttar innan fönstret. Sutta fönstret, sa jag. Ah, grannen! Grannen är i fönstret! Jag skulle inte suttat där. Klarar du dig? Jag vet inte, jag är på framsidan. Framsidan. Jag tuggar och sen så springer jag till dig. Spring in. Men vadå, vart är ni? Ska tomatan i plyte. Nej, men det är jag! Okej, man kan aldrig vara säker. Det är han! Han är mig, han är där ute! Nej, det är David där, ja, just det. Sluta, det är inte kul! Men är det du som är du där? Okej! Tomatan! Stackare, det här är verkligen mobbing på dig. Nej, jag hade blivit TP igen. Jag vet inte om jag har förklarat det, för jag vet inte om jag hade det i min första Hello Neighbor, Secret Neighbor-video. Men grannen kan bli en av de existerande barnen. Ja. Så nu kan vi ta skepnaden. Exakt. Som är varje. Jättesneaky. Okej, har ni... Hur många nycklar har vi hittat? Ja. Ja. Exakt. Ja. Hur många? Ja. Ja. Nej, jag vet faktiskt inte. Jag har låst upp en. Och någon hade låst upp en. Du är duktig, tycker jag. Hej, grannen! Du tar dig ut här. Varför är jag rädd för? Ja, det undrar jag också. Classic Danne. Jag blev så på riktigt, jag bara, var det alltså bara inte jag. Han är rädd för sig själv. Ja. Jag är läskig. Jag är läskig. Jag såg någon här. Sa den minst läskiga personen i världen. Hockeyfylla. Nej, hockeyfylla. Jag har väl vattnat redan.
nej. Jag har jättesvårt för att hitta grejer. Jag hittar någonting väldigt värdefullt, men jag tänker inte säga vad det är. Nej, det är jag, det är jag, det är jag. Nej, grannen! Grannen! Du är så jäkla hemlig, grannen! Jag kommer dö nu! Jag kommer dö nu! Nu dör jag! I garaget, nu dör jag! Men du måste berätta var du är någonstans! Jag litade på dig, Dalle! Ja, jag med! Jag med! Jag gråter nu! Det går inte bra för mig! Det här nu egentligen! Patta, jag är rädd! Jag är också rädd. Jag går till. Okej. Ja, då blir det inte bra det här. Jag är rädd. Nej, jag är inte rädd, va. Jag letar nycklar. Nicole. Jag hittar inte nycklarna. Ah, men jag tyckte jag såg dig på ett ställe. Det är en kråka där. Det Danne. Ser du kråkan? Alltså. Titta ner. Det är så. Men vad händer nu? Jag fastnar. Jag tror att Danne har plockat på sig en massa nycklar. Vad kan grannen göra? Ja. Det är fusk. Fusk. Och som vi alla vet så är Danne den största fuskaren. Jag är ingen fuskare, du fuskar. Jag fuskar. Jag skulle aldrig fuska. Det är någon som har varit här. Ja, vem är det? Det är orimligt. Undrar om man kan öppna ett hus med en gul banan. Jag behöver hjälp. Jag menar. Vi träffar varandra. Ja. Det är samma. Vem är vem? Nej. Vem är vem, Kim? Nej, det fanns ingen. Vem är vem nu då? Jag vet inte vem som är vem. Vem är vem? Okej, jag fick det. Rädda mig, rädda mig. Jag försöker. Snäpp. Ja, det är bra. Sutta som försvinner igen. Sutta, nej, jag tog. Nej, det kommer. Thank you. Oj, det är jättebra. Nej, jag tänker kasta. Nej, barnet! Jag vann! Victory! Yay! Åh, nej. Victory, det är inte okej. Oh my god. Du var grannen. Jag hade fler lådor med mig. Jag hade bara en. Jag tycker vi kör en till. Ja, tycker jag till. Jag gillar verkligen att vara leader, för att hennes superkraft är ju att hon kan få alla att springa snabbare. Ja, den är det. Det är inte varje dag man kan hinna använda den till allihopa. Man kan använda den till sig själv i alla fall. Ja. Okej, ska vi hänga ihop den här gången? Det är Danne. Ska vi hålla ihop nu? Jag vill att vi ska hålla ihop, snälla. Nej, kasta inte på mig! Jag följer med dem. Jag vet att det är du, för du är rädd för dig själv. David. Tryck på T. Nej, okej. Tryck på den här. Du trycker på den här. Allt F4. Ja, okej, jag kör allt F4. Du fräser inte. Jag är så sutt. Aj! Jag vet inte om någon. Så är jag. Vart tog Pat? Nej, nu är det den där Pat igen. Han har varit lådan där. Pat, sa han där. Varför är man så kort när man är ett barn? Här är Pat. Nej, jag litar inte på någon av er. Det är Patson. Hejdå. Nej. Grader efter mig, jag har det. Vem var det? Vem var det som kastade det? Vem var det som kastade? Nej, är det David igen? Ja, det är det. Det måste vara David. Men kan jag bara få leva mitt liv som han har gjort? Han har gjort sig själv till mig. Om du ser en bagger så är det där, är det grannen. Om det inte är jag. Det kan vara jag. Oh, jag är så duktig. Jag är så äta pattan. Du är god och smakar. Puffa paj kanske. Nej, jag vet inte. Nej, inte Kim. Jag tog mig, hjälp mig, pattan. Jag vill inte ta dig, Kim. Du vill inte ta mig. Rädda henne. Ja, det är bra. Ja, det, för jag vill att hon ska spela in. Det är hon som spelar in. Nej, hjälp mig. Papperspattan. Du offrar dig, pattan. Du offrar jag dig. Papperspattan. Jag vet inte vart jag är. Nej, det är inte. Jag hittar någonting. Kim, du och jag. Mitt liv mig? Har blivit en salig blandning, pattan. Men jag ser någon skepnad här som går här. Danne, andas. Okej. Okay. Jaha, det är du. Jag blev på din jätterädd, jag såg att du kunde ta den. Jag bara, nej! Går med dig. Oh my god. Men Danne, nu är det bara du och jag kvar, vi måste hålla ihop. Okej, okay. Kan vi döda David? Ja, på sätt och vis kan vi göra det. Så ja. Alltså, om ni kastar jättemycket saker på honom, då kommer han puffa. Exakt. Okay. Är du redo? Du måste kanske vara med mig också då. Ta lugnt. Det är för att jag har gaser i magen. Är han här inne eller?
Är han en låda? Ja, det jag trodde. Nej, spring. Vart är du på väg? Någonstans, jag måste hitta grejer. Jag springer runt i en cirkel, det blir bra då. Vi kommer. Sockerfylla. Jag följer efter dig. Till sockerfylla. Okej, jag kollar den här lådan. Det var ingenting där. Okej. Jag ska skugga. Det var jag. Är det någonting du inte rädd för, Danne? Min egen skugga. Det värsta är det här spelet så skrämmer det mig. Skuggan. Ja, det är jätteläskigt. Okej, det är lugnt, det är lugnt. För det är så himla jobbigt lagt allting, så... Okej, jag tror... Kem, vart är du? Du var här. Så länge ni jobbar tillsammans, då kommer ni fixa det här. Precis. Okej. Jag har det i er. Grannen är framme! Grannen Danne! Nej, grannen Davan! Ja, okej. Där. Okej. Här är det bra. Oh. Vänta! Den där är suspekt. Den där är suspekt. Vadå? Nej, jag tyckte du rörde på sig. Jag sköt på den. Jaha, jag tror du rörde på sig. All right. Okej. Oj, vänta. Oj, jag har en massa konstiga grejer. Han puffade. Eller inte puffade, han transformerade sig. I have puffed. Ja, där är det ju! Hörni! Spring! Följ efter dig. Du vet vad du gör. Det är bra. Nej! Nej! Spring! Jag gjorde det, spring! Jag är bara en liten barn! Nej! Försöker du lura så här? Jag är bara en liten barn! Ut i mitt hus! Alltså. Varför kastar ni på barnen? Typ så. Danne, får du med här? Vi går tillsammans. Inte en nyckelkäm. Jag får se. Sa jag att jag var ett barn? Jag är vuxen! Nej! Nej! Jag tappar allting! Nej! Spring! Fort! Danne! Nej! Oh my god, det är så sjukt nära. Det är så sjukt. Danne! Vänd dig om, Danne! Vänd dig fort! Nej! Nu springer vi! Rör! Jag kan säga mycket, men det är okej! Vi löser det. Vi är team, Danne. Jag tog mig igen, Blablabla. Vänta, skjut. Nämen, era små... Gud vad vi är crazy alltså. Ja. Vad håller du i? Jag är grannen. Och jag är dummet. Vänta, var du någonstans, Danne? Lämnar du mig, Danne? Nej, men du sprang iväg. Jag vet inte vad du tog vägen. Du sprang bara och jag var jävla. Ja. Nej, men du kan inte transformera till mig. Blir man ju kinglig bara. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Nej, du kommer bli lurad att det är jag. Nej, va? Nej, han ser ut som du. Ja, han ser ut som jag. Lägg dig flygplan. Nej. Vem är det som är crazy? Nej, han tog mig! Nej, Framsidan. Men Danne, du måste komma. Nej, jag åt upp, Kjam. Håll en nyckel, du. Nej, Danne, du är inte själv nu. Nej, absolut inte. Du är inte själv. Nej, men vadå? Du tog inte Kim. Du har alla med oss. Ja, ja, vi är alla med dig. Vi är alla med dig. Så är det med det, Danne. Det är jag som är Kim. Vänta, tyst. Nej, jag hör någonting. Det är jag som är Kim. Springer du runt med banan? Ja, det är banan, det är min safety banana. Safety banana? Danne! Nej, det var inte här. Nej! Vadå, har du aldrig hört talas om trygga bananen? Nej. Jag tror... att vi inte behöver den färgen som jag hittade. Du, Danne, det är kastrull där på bänken. Ja. Där du var. Kastrullen i köket? Du kan sätta på den. Hur gör man det? Nice! Yes, safety dance. Ja. Safety kastrull och safety banana. Han är extra trygg. Ja. Det här blir det inte. Trygghetens banan räddar dig inte hela dagen, Danne. Jo, det gör den. En trygghetsbanan om dagen. Det blir väldigt förvirrande här nu, men jag späckar David alltså. Som då transformerar sig. Ja, som transformerar sig till... Det är jag som är Kim. Och det här med kastrull på huvudet är Danne. Fritt fram, Danne. Kör. Nej, nu går jag. Nej, det är fel! Nej, jag kommer an, Nej! Bra, ta det lugnt, Nej, akta dig! Danne bakom, det är bra. Ta det lugnt, bra.
Det är jag som är grannen. Do your thing nu, Danne, det blir bra. Det där var roligt. Hallå, Danne. Nej! Nej! Det är den bästa! Det är den bästa skräckfilmen, jag hatar den. Nej, det, nej, du behöver inte den, Danne. Jo. Va, är det så? Okej. Dannen granne! Vilket minne. Dannen granne! Oj, Danne, du borde ta lite lugnt nu, Danne. Ner där, Danne. Bra, tack. Oh. Så. Ja, och du har rätt. Jag såg inte den, pattan. Den gömde sig. Dannen granne! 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 Ha tur att vi inte låst där. Ja, som är Cam! Nej, det är du som är Danne! Ja, som är Danne! Kom igen nu! Oh, ta luck! Nej! Åh, kastrullen! Kastrullen är borta! Nej! Nej, båda snurrar jag! Ja, som är grannen! Oh my god, nu är det så nära. Du måste nästan offra nyckeln. Ja! Ja! Äntligen fick jag dig, din lilla! Oh! Ta det lugnt, du bara smasar här. Jag ska offra nyckeln. Oh. Är du rädd, Anne? Det är bara jag, Danne. Du behöver inte vara rädd. Ja, jag blev så illa. Alltså på riktigt, jag var jätterädd. Oh my god, vad läskigt det här är. Alltså jag sitter lite högt upp min stol. Jag satt och sprang med mina ben under. Som en liten barn, jag bara nej, nej. Jag är på riktigt, det är rätt som helst. Danne, det är nu du får ta en kur och gå och titta på kattbilder. Ja, det tror jag. Det är fint. Tack så mycket för att ni ville vara med i alla fall. Jag tackar för att ni fick vara med. Även att du blev så rädd, Anne. Tack då, vi får inte vara med. Ja, tack så mycket. Oh my god, vad rädd jag är. Glöm inte att kolla in de här herrarnas kanaler. Stay strong, power, hello! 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 Skicka hjälp.